Ljudtest här. Vi ska dra på. Det här är ingen låt som... Men det här är bara för att testa. I want Jesus, I want Jesus. Oh Lord, to walk with me. In my trouble, oh, walk with me. Så, vi är rätt långt ifrån. In my trouble, oh, walk with me. Så. Och här är 2 trådar som Micke följer med, en trådmick, batterier, antenner, videokablar, AV-kablar, FM-antenn, väska för CD-DVD-skivor. Och den här heter 178-867, den är på 250 watt. Det finns en storebror till den, står här bredvid, som är på 450 watt. Den här har DVD-spelare också, det är inte den andra. All right. 178.867 finns på www.billboard.se.